Då sätter vi igång. Simon Johansson heter jag för er som inte var här igår. Jag kommer från Sundsvall. Bor där, uppväxt där, är kvar där. Men alldeles innan jag åkte hit, den här gången igår, så var jag nere i Uppsala. Jag är på Johannelund, som en del av er säkert känner till, lite då och då. Och läser lite kurser där. Men jag har överlevt. Ja. Man överlever även fast man läser teologi, har jag märkt ibland. Och man har en relation med Jesus. Det var lite skillnad i väder dock. Här var det snö när jag klev av uppe i Luleå och blev hämtad av Tore. Nere i Uppsala kunde man nästan gå utan jacka. Inte riktigt, men det var lite väderskillnad. Idag så tänkte jag att vi skulle prata lite grann om församlingen. Vad den är för någonting. Och en annan rubrik jag har satt på det här, det är Jesus, anden, de första kristna och du. Ja. För det är lite grann i den ordningen jag har tänkt att ta upp det. Så då har ni dispositionen. Jesus, anden, de första kristna och så du. Eller vi skulle vi kunna säga. För det börjar med Jesus. Ibland tänker man sådär att församlingen, det var någonting som startades på pingstdagen. Och det håller jag med om till viss del. Och vi kommer in på det också, när anden kom över de första kristna. Men jag tror att församlingen var något som startade tidigare än så. Det är bara det att vi kanske inte tänker på det som församling. Därför att vi har en massa bilder i huvudet av vad en församling är för någonting. Och om jag säger ordet församling, eller jag säger ordet kyrka till er, vad tänker ni på då? En byggnad. En byggnad? Är det någon mer som har något? Människor. Människor? Är det någon mer som tänker på något? Ett distrikt, ja. Tänker ni att det är en skillnad mellan ordet kyrka och ordet församling? Mm. Ja. Det är en byggnad. Ja. Det sitter olika saker som vi refererar till och associerar till i våra huvuden. I Bibeln så finns det ingen skillnad mellan orden kyrka och församling. I grekiskan så finns det bara ett ord för det här och det är ekklesia. Vi kommer in lite mer på det sen. Men när vi tänker på kyrka och församling, då har vi de här bilderna. Och då kanske vi missar att det Jesus gjorde under sina 3 eller 3,5 år, eller det är lite om vi diskuterar hur lång tid det var, att det faktiskt också var att egentligen modellera vad församling skulle vara för någonting. Men vi kanske missar det för att vi har våra bilder av vad det är för någonting. I Matteusevangeliet 16 och vers 18. Jesus talar väldigt lite om ordet församling eller ordet kyrka. Det nämns bara på 3 ställen och alla ställen är i Matteusevangeliet. Så han är inte så fokuserad på själva ordet egentligen. Men i Matteus 16 och vers 18. Det är första gången som Jesus nämner det ordet. Då säger han så här: och jag säger dig, du är Petrus. Och på denna klippa ska jag bygga min församling. Och helvetets portar ska inte få makt över den. Det här är ju ett ord som i katolsk teologi är väldigt viktigt. Men det tänkte jag säga, det ska vi försöka desarmera. För att Jesus säger, du är Petros. Petros skulle man kunna översätta till klippstycke. En del av en klippa. Eller en sten. Och på denna klippa, då säger han Petra. Då talar han om hela klippan. Ska jag bygga min församling? Så det är inte så att Petrus är i alla fall hela klippan här. Men det är inte det jag vill fokusera på. Jag vill fokusera på att Jesus säger, på denna klippa ska jag bygga min församling. De orden. Jesus säger, jag ska bygga min församling. Och då är det 2 små ord där som är viktiga att vi tänker på. Det är jag och min. När Jesus första gången nämner församlingen, första gången nämner ekklesia här, så talar han om att det är hans församling och att det är han som ska bygga den. Det är han som är aktören, det är han som gör något här.
Vi kan aldrig stå och säga att det är min, jag som äger församlingen eller kyrkan. En präst eller en pastor kan aldrig egentligen säga, ja men det är min jord. Utan det är Jesus som äger den. Och det är också Jesus som säger att han ska bygga den. Och han säger att den församling som han bygger ska helvetets portar aldrig få någon makt över. Och då tänker jag så här då. Att om det är så att vi ser kyrkor och församlingar som vacklar och som verkar. Det verkar vara så att det onda nästan har fått makt över dem. Är det då, vad är det för fel då? När församlingar läggs ner och allt möjligt. Hur ska vi få ihop de här texterna? Ljög Jesus när det går dåligt för kyrkan, tycker vi. Eller hur ska vi tänka kring det? Kan det vara så att det som rasar och faller och går dåligt ibland, det är inte det som Jesus har byggt? Nej. Utan det är det som vi har byggt. Ja, absolut. För jag tror ju inte att han ljuger. Jag tror att han talar helt sanning. Den församling som han bygger, den kommer stå pall. Om det så skulle vara en anstormning från helvetet, så står den pall. Men det vi bygger och det vi gör, det kan vackla. Och så säger ju Salomo också i psalm 127. Salomo har skrivit bara två psalmer i Bibeln, vad vi vet. Men i psalm 127 så säger Salomo så här. Om inte Herren bygger huset, så bygger arbetarna förgäves. Om inte Herren vaktar staden, vaktar förväktaren förgäves. Förgäves går ni upp tidigt och sent till vila, ni som äter mödans bröd. Detsamma ger han sina vänner när de sover. Och Salomo var alltså den som byggde templet i Jerusalem. Han visste vad byggnadsprojekt handlar om. Men han säger, han erkänner här, om inte Gud är med och bygger, så bygger vi förgäves. Då blir det ingenting av det. Så vad vill jag säga med det här? Jo, att vi bara lägger grunden först. Det är Jesus som äger för kyrkan, församlingen. Och det är Jesus som bygger den. Och det börjar med honom. För Jesus, när han går med sina lärjungar, så jag skulle vilja säga att han modellerar vad församlingen är i sitt umgänge med lärjungarna. Han hade dem omkring sig. Och de är som en familj för honom. En familj av lärjungar. Om vi går till Markus evangeliet, kapitel 3. Det kommer bli en del bibelord. Det kallas ju för, de har ju satt rubriken bibelstudium på det här passet. Så. Markus evangeliet, kapitel 3 och vers 31. Då står det så här och framåt. Nu kom hans mor, alltså Jesu mor och hans bröder. De stannade utanför och sände bud till honom och kallade på honom. Folket som satt omkring honom sa, se, din mor och dina bröder är här utanför och frågar efter dig. Han svarade, vem är min mor? Tänkte säga, om man ska ge en till känga till katolikerna så. Det är inte det jag är här för att göra, men man kan undra ibland Jesus, hur Jesus själv såg på henne. Vem är min mor och vilka är mina bröder? Han såg på dem som satt runt omkring honom och sa, här är min mor och mina bröder. Den som gör Guds vilja är min bror och min syster och min mor. Mm. Så han säger alltså att den grupp av lärjungar som han har omkring sig. Den grupp av människor som har svarat ja på kallelsen, följ mig. Och börja gått med honom. Börja leva livet tillsammans med honom. Det är hans familj. Och jag tror att här ser vi början till vad församlingen är för någonting. Här ser vi vad Jesus modellerar. Han ger ett exempel. Vad är församlingen för någonting? Jo, det är de människor som är hans familj. De lärjungar som lever som en familj tillsammans med Jesus. Och de delade ju livet tillsammans. Hela livet. Från att Jesus kallade dem tills egentligen att han dog och uppstod och for till himlen, så var ju de med hela tiden. Det var inte så att Jesus kallade till sig dem varje söndag
och sa att nu ska vi ha bibelstudium, nu ska vi ha möte och nu ska jag lära er. Och så sen så får ni gå hem till eget resten av veckan och så kommer ni tillbaka nästa söndag igen. Eller varje sabbat, eller det mest troligt att han skulle ha gjort om han nu hade gjort så. Men det var inte så. Utan från att de svarade ja på kallelsen så delade de livet tillsammans med honom. Vi läser i evangelierna hur de åt tillsammans. Det är väldigt viktigt med måltiderna. Speciellt i Lukas evangeliet, han lyfter fram det väldigt mycket. De sov tillsammans i öde trakter ibland och ibland i städerna, ibland hemma hos Marta och Maria och Lazarus. De vandrade efter vägarna och pratade och diskuterade om olika saker tillsammans med varann. De var ute och fiskade tillsammans. Har ni tänkt på det? Det var inte bara sånt här som vi tänker att det är andligt som Jesus gjorde tillsammans med sina lärjungar. Utan hela livet var med. De fiskade, de gjorde allt möjligt. Jesus var med i det här. Han delade sitt liv med dem, med deras liv. Och det var inte en söndags- eller sabbatsgrej. Och det var inte en andlig grej bara. Utan det var hela livet. Förutom det så tjänade de ju också tillsammans. De fick vara med när Jesus betjänade människor. De fick vara med när han predikade och när han undervisade. De lyssnade på liknelserna och de fattade ingenting. Så att efteråt var de tvungna att gå och fråga, du Jesus, vad menade du egentligen? Och efter ett tag, ganska tidigt, så började Jesus också träna dem. Och sända ut dem. Och låta dem få vara med och göra det som de hade sett att han gjorde. Alltså det vi kallar för lärjungaskap. De såg vad han gjorde. De diskuterade tillsammans. De fick vara med och dela livet. Och sen lärde de sig också den här vandringen. De lärde sig av sin mästare. De vandrade tillsammans. De fick också, och det är en viktig poäng, de fick också lära sig att leva tillsammans med varann. När Jesus sätter ihop sin lilla församling på 12 män, och så var det lite kvinnor med och får vi reda på av Lukas. Minst tror jag 6 eller 8 stycken som räknas upp. En grupp. Den här lilla församlingen. Så det var en ganska spretig skara på många sätt. Vi kan ta något exempel. Dels så har vi med Matteus. Och Matteus, han var tullindrivare när han blev kallad. Det betydde alltså att han var en person som jobbade för den romerska ockupationsmakten. För att driva in skatter åt Rom. Han var alltså en jude som jobbade för romarna. Och därför ansågs han av judarna vara en förrädare, eller en kvissling kanske vi skulle säga. De var föraktade, det var ingen som ville ha med tullindrivarna att göra. För det enda sättet de kunde tjäna pengar själva, det var att ta för mycket skatt av folk. Så att de behöll lite själv också. Matteus, han var en tullindrivare. Han plockade Jesus in i sin församling. Och så plockade han också in, och det här var vi lite inne på igår också, någon som kallas för Simon Zeloten. Och om det nu var så att Simon Zeloten inte bara var ivrig, för det kan betyda att han var Simon den ivrige, men det, om det är så att han tillhörde inte gruppen som hette Zeloter, då var han raka motsatsen till Matteus, kan vi säga. Lugnt säga. Han var alltså en revolutionär som tillhörde en grupp vars främsta mål och syfte var att kriga och med våld och svärd driva ut romarna ur landet. Så översatt till vår tidsspråk så skulle vi säga att Jesus tog in en högerextrem och en vänsterextrem i sin grupp. Och så förväntade han sig att de skulle komma bra överens. Och lära sig att leva med varandra. Förstår ni? Och vi kan ta fler exempel. Men vi ser ju de här konflikterna dyker upp. Kanske inte just mellan de här två. För de är några lärjungar som inte sett så mycket i fokus hela tiden. Men vi ser konflikter mellan Johannes och Jakob och de övriga. När de vill ha den främsta platsen när Jesus kommer i sitt rike. Vi ser hur
Petrus den ivrige, och ni vet, det pågår konflikter i den här gruppen. Men under cirka 3 år så lär Jesus dem att komma överens. Han lär dem att leva tillsammans. Och jag skulle tro att när Jesus väl dör och vi är framme vid slutet här, eller ja, slutet eller början eller hur man vill säga, han uppstod ju sen igen. Men om vi tittar på de här 3 åren bara, när de har kommit fram till slutet där, då är de en väldigt sammansvetsad grupp. Och jag tror, med tanke på hur Jesus är, den Jesus jag känner i alla fall, så hade de lärt sig att älska varandra. De hade lärt sig att förlåta varandra. De hade lärt sig att se till någon annans bästa och inte sitt eget. Eller hur? Det är ju den Jesus vi tror på. Han som kan förvandla människor. Apropå det vi talade om igår, att inte bara ha ett sken av Guds fruktan utan verkligen veta av dess kraft. När vi får möta Jesus, när vi får gå med Jesus, han har en förmåga att förvandla oss och göra oss på det sätt som han vill. Och ett av de största uppdrag han kommer för att göra, det är ju för att försona oss. Försona oss med Gud. Men också med varandra. Amen. Man kan ju tänka sig korset som är 2 linjer, en horisontell och en vertikal, eller sa jag fel nu? Ja, en horisontell och en vertikal. Och den vertikala kan vi tänka oss symbolisera att vi får det rätt ställt med Gud. Och den andra är att vi får det rätt ställt med andra människor. Det finns en dubbelhet i försoningen här, och det talar Paulus om också. Att skiljemurarna är nedbrutna mellan människor. Nu är inte längre jude eller grek, slav eller fri, man eller kvinna, utan nu är vi alla ett i Kristus. Så Jesus, det börjar med Jesus. Och när vi börjar se på församlingen ur det perspektiv, för det är det jag syftar till när jag tar det här. Jag vill att vi ska börja se på församlingen, inte utifrån de här bilderna vi redan har, av en byggnad eller ett distrikt eller av ett söndagsmöte klockan 11. Jag säger inte att det är fel, men jag vill att vi ska börja se på församlingen utifrån det här perspektivet. Utifrån vad är det Jesus gör? Jo, han samlar en grupp av lärjungar, en familj kallar han dem. Och så delar de livet och tjänsten och bönen och relationen med Jesus. Och så lever de i en förvandling tillsammans. Sen sände Jesus också ut dem. Vi ska inte läsa hela den texten, men i Matteus evangeliet 10 kan jag ju bara säga att det bland annat står, det börjar att Jesus kallar till sig sina 12 lärjungar. Och det är också intressant att han väljer 12 stycken. För det är nog ganska medvetet så att han vill associera till de 12 stammarna i Israel. Och på något sätt peka på att det här är starten på någonting nytt när det gäller Guds folk. Det här är starten på något nytt. Han kallade till sig sina 12 lärjungar. Han gav dem makt att driva ut orena andar, att bota alla slags sjukdomar och krämpor. Och sen kommer namnen på dem. Han sänder ut dem. Han säger, när ni går fram ska ni predika, himmelriket är nära. När Matteus säger himmelriket så menar han samma sak som när de andra säger Guds rike. Bara en parentes. Det är för att Matteus, tror man, skriver till judar. Och för en jude så är man väldigt försiktig med att nämna Guds namn. Judar talade mycket om himlen istället för om Gud. Men de menar Gud, men de sa inte Gud. För han var så helig så de ville inte nämna hans namn. Så himlen i Matteus, det kan vi nästan alltid översätta till Gud. I tanken då. Himmelriket är nära. Bota sjuka, uppväck döva, gör spetälska rena och driv ut onda andar. Det ni har fått som gåva ska ni ge som gåva. Skaffa er inte guld, silver eller koppar era bälten, inte väska för resan, inte 2 tunikor eller sandal eller stav, för arbetaren är värd sin mat. Och så fortsätter det här i ganska många verser framöver. Han sänder ut dem. Och uppdraget, vad är det? Att förkunna Guds rikes ankomst. Och att demonstrera att det faktiskt är så. Ja. Ja. Vi skulle kunna sammanfatta det på det sättet. Och man skulle nästan kunna sammanfatta vad Jesus själv kom för att göra med de saker. Det finns flera sätt att sammanfatta det. Och vi kan använda många olika ord. Och vi ska inte hoppa över korset och uppståndelsen och allt det.
Men ett sätt att säga det är att Jesus kom för att proklamera att Guds rike har kommit. Och hur har det kommit? Jo, genom honom själv. Yeah. Väldigt starka anspråk. När han pratar med fariserna i Lukas 17 så frågar de, när ska Guds rike komma? Då säger han, det kommer inte så att ni kan ta på det eller se det, eller säga här är det, eller där är det. Nej, Guds rike är mitt ibland er, säger han. Vissa översättningar säger inom er, men jag har svårt att tro att Jesus säger till fariserna att Guds rike är inom dem. Men det är ibland er. Och vem är det som står ibland dem? Jo, det är han själv. Det är genom honom som Guds riket kommer och anländer till den här världen. Guds rike som alltså inte är en fysisk rike eller en plats, utan det är Guds regerande. Ja. Det är när Gud får styra som vi ber i Fader vår. Det är tre parallella linjer där. Efter vår far eller Fader vår. Jag kan den gamla bättre. Helgat vare ditt namn. Eller låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma och låt din vilja ske. Och sen knyter han ihop den delen av bönen med så som i himmelen, så och på jorden. Så alltså att Guds namn blir helgat och förhärligat, att riket kommer och att Guds vilja ske, det är synonymer, det är samma sak. Förstår ni? Ja. Gud blir förhärligad, riket kommer, Guds vilja ske. Det är egentligen tre sätt att säga samma sak. Det som sker i himlen ska få ske på jorden. Nu blev det en liten utvikning där. Men Jesus kom för att förkunna det och så demonstrerade han det. Han säger att om det är med Guds ande jag driver ut demonerna, då Guds rike kommer. Jag tror jag var inne lite grann på det här igår kväll också. När han botar sjuka så är det ett tecken på Guds rike kommer. När han sträcker sig ut till de marginaliserade så är det ett tecken på Guds rike kommer. Nu är de som är marginaliserade, de som är utanför, de får komma in. Det är de som är bjudna till festen, banketten. Jesus talar om en sån här stor fest i Guds rike. Och det var också ganska, det tänkte judarna också ihop med det här med Guds rikes ankomst. Den stora festen och banketten och fredsriket och allting sånt. Han bjuder in människor som ingen annan trodde var bjudna. Han bjuder in dem som ingen ville ta på. Och ingen ville röra på. Och en liten till bubbla här nu, bara för att jag känner mig inspirerad. Det har inte så mycket med församlingen att göra, men det är en viktig princip. I Gamla testamentet så förstår vi att det var vissa saker man inte skulle röra på, för då blev man ceremoniellt oren. Jag får inte ta i ett lik eller ett dött djur. Jag får inte ta i en spetälsk eller på något som har spetälska, då blir jag oren. Om jag är kvinna så blir jag oren om jag hade mens. Det betyder inte att man nedvärderade egentligen kvinnan, utan det här handlar om ceremoniell orenhet. Det är helt enkelt bara så att man menar att hon ska inte röras under den här tiden av mannen. Så ja, det finns massa sådana. Och det fanns olika grejer, man blev oren. Och då var det så, om jag tog något orent, då blev jag oren. Så i Gamla testamentet verkar det som att orenheten smittar av sig. Som för att peka på att synden smittar av sig. Synden sprider sig som cancer. Det är smitta. Men när Jesus kommer, då händer någonting. För Jesus är inte rädd för att röra vid de orena. Han är inte rädd för att röra vid de spetälska. Och vad är det som händer när Jesus rör vid de orena? Är det han som blir oren? Nej, det är de som blir rena. Så om Gamla testamentet vill peka på att synden smittar och sprider sig, så kommer Jesus och visar att nu är det omvända. Nu är det heligheten, renheten som sprider sig. Och därför ska vi kristna inte vara vi ska inte vara rädda för att röra vid det som är orent. Jag säger inte att vi inte ska synda, men vi borde inte vara rädda för att gå in i sammanhang där det råder mörker, därför att vi är ljus. Amen. Och om vi skulle släcka här och jag kommer in med en tändsticka, så skulle den tändstickan lysa upp. Även om det inte skulle vara starkt ljus, så skulle vi se den i hela rummet. Vi behöver inte vara rädda för det orena, utan vi kan följa Jesus. Vi kan sträcka ut en hand till de människor som ingen annan vill associeras med. Ja.
Som kanske religiösa människor har skuffat undan och säger, de där har inte Gud något med att göra. De kan vi sträcka oss ut till. För i Jesu fall, han blir aldrig smittad av något orent. Inte före han faktiskt tar på sig vår synd frivilligt på korset för att dö med den. Men innan dess så blir han inte smittad av något orent. Utan han smittar av sin helighet. Jag vill bli ren, säger han till den spetälske. Det var som sagt en liten utvikning. Men lärjungarna blev också utsända att förkunna Guds rike och att demonstrera Guds rike. Egentligen på samma sätt som Jesus. Och det här vi talade om igår, att förena lära och liv. Det får inte bli en skillnad mellan hur vi lever och hur vi lär. Då blir det lite konstigt. Vi måste kunna förena de två sakerna som kristna. Längre fram i Matteus evangeliet så ser vi att Jesus spetsar till uppdraget till sin lilla församling, till sina lärjungar, genom att ge dem missionsbefallningen. Han säger att mig har givits all makt i himlen och på jorden. Gå därför ut och gör lärjungar. Döp dem i Faderns, Sonens och Helige Andes namn och lär dem att hålla allt vad jag har befallt er. Och se jag med er alla dagar in till tidens ände, eller tidens slut. Så det här blir alltså att förkunna Guds rike, att demonstrera Guds rike och, skulle man kunna säga, föra det här vidare genom att gå ut i hela världen och inbjuda fler människor in i riket. Det rike där Jesus är kung, där Jesus får regera, där Jesus får förvandla människors liv. Det var den första delen om lite grann om församlingen utifrån evangeliernas perspektiv. Vad är det Jesus gör? Nu ska vi gå till anden, den heliga ande, Guds ande. Jesus utlovar den heliga ande. Vi kan läsa om det i Johannes evangeliet kapitel 14, 15 och 16 väldigt tydligt. Det kommer gång på gång där, och då verkar det som att Jesus har ett smeknamn på anden, nämligen Parakletos, hjälparen. Han som är sänd till oss för att hjälpa oss. Varför då? Jo, för att vi behöver hjälp. Vi kan inte leva det kristna livet utan hjälp ifrån Gud. Och då är det den heliga ande som är sänd för att hjälpa oss. Ibland kanske en negligerad person i treenigheten. I vissa sammanhang i alla fall. I andra sammanhang kanske överbetonad, jag vet inte, men vi behöver väl alla tre och förstå att de har sina olika roller i våra liv även idag. Men den heliga ande är helt klart den som står oss närmast idag. För han bor i oss om vi är på nytt födda troende. Han är den som sköter min kontakt med far i himlen. Han är den som uppenbarar Kristus för mig så att jag kan bli ännu mer förälskad i honom varje dag. Utan den heliga ande så blir vår tro objektivt sann, men inte en subjektivt erfaren verklighet för oss. Och det spelar ingen roll för mig om den kristna tron är objektivt sann om jag inte har tagit emot den så att det har blivit verklighet i mitt eget liv. Så anden kommer. Och vi kan läsa Lukas evangeliet bara 24. Jag har ju nämnt Johannes, men vi ska inte läsa tre kapitel här nu, utan vi tar lite kort i Lukas 24, vers 46-49. Då säger Jesus så här, han sa till dem, det står skrivet att Messias ska lida och på tredje dagen uppstå från de döda. Och att omvändelse och syndernas förlåtelse ska förkunnas i hans namn för alla folk. Med början i Jerusalem. Och jag ska sända över er vad min far har lovat. Men ni ska stanna här i staden tills ni har blivit rustade med kraft från höjden. Här talar han alltså om att de ska vänta på anden. Apostlagärningarna. Nu tar jag några ord så här bara rakt på, sen ska vi ta det här. Apostlagärningarna 2 så läser vi. När pingstdagen kom och de alla samlade. Då hördes plötsligt från himlen ett dån som när en våldsam storm drar fram. Och det fyllde hela huset där de satt. Tungor som av eld visade sig för dem och fördelade sig och satte sig på var och en av dem. Alla uppfylldes av den helige ande och började tala främmande språk allt eftersom anden ingav dem att tala.
Det här är ju traditionellt sett där man anser här föds församlingen. Och jag skulle säga här går församlingen in i en ny fas. Några ord om den heliga ande bara. Den heliga ande är Gud. Det har kyrkan trott i alla tider. Och vi också. Det har varit vad man har hållit fast vid. Den heliga ande Gud. Han är en person som vi kan få lära känna. Som vill vara aktivt involverad i våra liv. För att hjälpa oss att leva det liv som Gud har kallat oss till. Han kallas den helige ande. Vilket alltså antyder lite grann av hans roll också. Att helga oss. Att förvandla oss. Och jag skulle vilja säga så här. Att den helige ande. Han är tänkt att vara för oss. Det som Jesus var för de 12. Fast obegränsad och inneboende. Alltså Jesus kunde bara vara på ett ställe samtidigt. Efter att han hade iklätt sig sin mänsklighet. Sin mänskliga kropp. Han kunde bara vara på ett ställe samtidigt. Och tänk er vad jobbigt det hade varit om vi hade varit tvungna att åka ner till Jerusalem allihop för att få möta Jesus. Om han hade levt kvar där nere för evigt. Inte fara upp till himlen igen och inte sänt den helige ande. Utan han hade suttit där på sitt kontor och haft mottagning. Då skulle man behövt boka långt innan man var född för att få en chans att komma dit. Men nu är det inte så, utan han har sänt anden till oss som är obegränsad av tid och rum på det sättet. Han kan vara i var och en av oss, Kristi ande, i var och en av oss samtidigt. Och över hela jorden. Och han bor i oss. Jesus, han var fysiskt närvarande med lärjungarna. Men han var utanför dem. Han hade inte tagit något dyk in i deras hjärtan än. Och därför så förstod de inte vissa saker. Och även om de hade varit med om träningen och säkert förvandlats en hel del. Så var det egentligen inte förrän de fick uppleva den helige ande. Som det verkligen förvandlades på insidan av dem, tror jag. För här blir Kristus levande på insidan. Och inte bara fysisk verklighet. Så anden är som Jesus, kan vi säga. Han är Kristi ande, fast obegränsad och inneboende. Han bor i oss. Vad är det då som händer på pingstdagen med den här lilla församlingen som Jesus har skrapat ihop? Jo, man kan säga, och det var jag inne på igår också, jag ska inte upprepa det allting, men man kan säga att här är den stund då de troende blir ett Guds tempel. Det hade de inte varit tidigare. För Bibeln kopplar väldigt tydligt ihop det här templet som vi är med att den helige ande bor i oss. Vi är ett tempel för den helige ande och på så sätt är vi ett tempel för Gud själv. Och vi satt och pratade lite grann om det här efter mötet igår. I och med att jag tog upp det här att det tredje templet, det är ju vi. Ja. Det är församlingen. Ja. Ja. Vi hade tabernaklet från öknen. När Gud trivdes och bo i ett tält mitt ibland folket och resa runt. Sen fick David idén att han skulle bygga ett tempel. Och huruvida Gud ville det eller inte, det är ganska oklart. Han säger det, David, hör du behöver inte bygga något hus åt mig. Ja. Har jag någonsin bett om ett hus av cederträ eller vad han säger? Amen. Men din son ska bygga det tempel. Och det är lite intressant. Vi skulle kunna, det här var lite oplanerat, vi skulle kunna titta där. I första krönikeboken tror jag det är, nej andra krönik, nej. Första krönikeboken 17 ska vi se. Hoppas jag säger rätt nu, annars blir det fint. Ja, Guds löfte till David. När David satt i sitt hus sa han till profeten Natan och så vidare. Jag vill bygga ett hus åt Gud. Och Natan säger, jag gör det, Gud är med dig. Men så kommer Gud och talar till Natan på natten. Och så säger han att har jag någonsin talat och sagt så till någon av Israels domare? Varför har ni inte byggt mig ett hus av cederträ? Så
Så Gud verkar inte ha efterfrågat egentligen det här templet. Men, säger han, längre fram, vers 11. När din tid är ute och du går till dina fäder, ska jag efter dig upphöja en avkomling, en av dina söner. Jag ska befästa hans kungarike. Han ska bygga ett hus åt mig. Och jag ska befästa hans tron. Vad står det sen? För evigt. För evigt. Mm. Intressant. Jag ska vara hans far. Och han ska vara min son. Min nåd ska inte vika från honom, som jag lät den vika från den som var före dig. Jag ska befästa honom i mitt hus och i mitt rike för evigt. Och hans tron ska stå fast. Vad står det sen? För evigt. David trodde ju att det här var Salomo, hans son. Och det var också Salomo som byggde det första templet i Jerusalem. Och som sagt, Bibeln är oklar. Gud var med och välsignade det arbetet. Gud var med och bekände sig till det arbetet. När de hade byggt klart så kom Gud med sin härlighet in i templet. Mm. Så det var definitivt inte så att Gud var helt emot det. Han lät det bli så han kom in. Men när vi läser den här texten, stämmer det in på Salomo? Nej, inte alls. Alltså, om vi läser om Salomos liv, så Salomo avföll ju från Gud. Och här profeterar Gud om att hans tron ska vara befäst för evigt. Hans nåd ska inte vika från honom. Hans tron ska få stå fast för evigt och så vidare. Så man kan fundera på, är det någon annan Davids son Gud talar om här? Är det någon annan Davids son? Ja, nu är jag väldigt ledande här, så bibelsprängda som ni är. Men jag tror att det kan vara så. Att det här i första hand är en referens till Kristus själv. Amen. Som ska komma som Guds son. Och hans rike ska befästas för evigt. Han ska bygga ett hus. Ett tempel åt Gud som ska stå för evigt. Och det templet är församlingen. Vad säger rabbinerna om det där? Jag vet inte vad de säger om det. Det får vi undersöka. Men de brukar ha mycket förklaringar. Och de brukar säga emot varandra ganska mycket om sina rabbinerna. När man läser Talmud och sådär, så står tolkningarna sida vid sida. Ja. Och ibland så kan det bli ganska mycket spekulationer kring bibeltexterna. Ja. Men det finns ju mycket saker i Gamla Testamentet. Jag tycker att de har svårt att förklara i förhållande till att man förkastar Kristus. Mm. men det är som, där, som det står i Bibeln. Det är en slöja över ansiktet, va, på dem. Så att de inte ser. Ja. Mm. Så att de kanske inte riktigt kan förstå det förrän Guds ande kommer och verkligen uppenbara för honom. Men tillbaka till texten. Vi kan ju bara säga det för att avsluta historien. Salomo byggde templet, men det bröts ner av babylonierna 586 före Kristus, eller 587. Det är lite olika böcker vad man läser. Då kom babylonierna och rev ner templet för att Israel hade gjort uppror mot dem och förde folket i fångenskap. Och då börjar de här tankarna födas på att Gud ska komma tillbaka. Gud ska återvända. Det ska bli ett nytt uttåg som det var ur Egypten. Så ska vi få tåga ut ur det här förtrycket under babylonierna, som senare det blev greker och det blev alla möjliga. Och sen romarna. Tänk, vi måste få ut ur det här förtrycket. Och sen kom perserna. Nu tog jag lite fel från logiken, men perserna kom. Och då fick de börja bygga upp templet igen, för perserna var snällare. Så de fick börja bygga upp templet. Men det andra templet, som man kallar det, blev aldrig lika präktigt som Salomos tempel. Och framförallt, som jag sa igår också, det var aldrig så att Guds härlighet kom tillbaka på det där dramatiska sättet som det hade kommit över Salomos hus. Så judarna i Jesu tid väntade på ett sätt fortfarande på, för det första, att templet skulle renas. För att Herodes den store, som hade byggt, han hade satt upp romerska grejer på det. Och man menar att det här är inte helt riktigt som det ska vara. Templet är inte helt rent. Och så väntar man på att Gud skulle komma tillbaka. Och vi tror ju då att han gjorde det genom Jesus. Och att när Jesus säger att riv ner detta tempel, så ska jag bygga upp det igen på 3 dagar. Så förklarar ju Johannes för oss vad han menar. Han talar om sin kropp. Och vad är hans kropp? Och det är hans församling.
dels hans fysiska kropp som skulle uppstå på 3 dagar. Men det är ju också i förlängningen hans församling. Va? Så det var inte det fysiska templet i första hand han talar om. Och man skulle kunna säga så här också. Riv ner det ni har byggt. Så ska jag bygga något nytt. Och det kan vara ett ord som vi behöver få ta till oss ibland också. Riv ner det vi bygger. Så att Gud kan få börja bygga vad han har tänkt. Men tillbaka till Apostlagärningarna 2. Här blir församlingen Guds tempel. Gud kommer som en mäktig stormvind och fyller de troende med sin kraft. Det här var ju vad judarna hade väntat på skulle hända med templet. Att härligheten som hade lämnat i den syn som Hesekiel fick se på grund av deras avgudar. Här kommer härligheten tillbaka. Pang, boom. Med eld och våldsamma vindar och allt möjligt. Och fyller templet, församlingen, de troende. Det är också här skulle jag vilja säga som församlingen, som de troende blir präster åt Gud. Ni vet Petrus i första Petrusbrevet 2. Han talar om att vi troende, vi är Guds präster. Det talas aldrig i Nya Testamentet egentligen om några präster på det sättet som vi tänker det. Men det talas om det allmänna prästadömet som Luther sa. Ja. Och det talas det om bland annat här i första Petrusbrevet 2, vers 4-11. Eller 4-10, jag ska inte läsa allt det. Men han säger så här: låt er själva som levande stenar byggas upp till ett andligt hus, ett heligt prästerskap. Som ska bära fram andliga offer som Gud tar emot med glädje genom Jesus Kristus. Och längre fram, vers 9, säger han: ni är en utvald släkt, ett konungsligt prästerskap, ett heligt folk, ett Guds eget folk, för att förkunna hans härliga gärningar. Han som har kallat er från mörkret till sitt underbara ljus. Tänk vilken fantastisk bild på vad vi är, vi troende. Vi är utvalda av Gud. Vi har inte utvalt oss själva. Vi är ett kungligt prästerskap. Vad betyder det? Jo, det betyder att vi får leva inför Guds ansikte. Ja. I gamla testamentet var det bara prästerna som kunde vara direkt inför Guds ansikte. Folket fick gå igenom prästerna. Men vi kan ha direkt kontakt med Gud. Och vi kan prisa honom. Ett Guds för att förkunna hans härliga gärningar. Tillbe honom. Vittna för människor om vad Gud har gjort. Det är vad det är att vara en präst åt Gud. Det är fantastiskt. Om du är präst åt Gud, nu ska jag sammanfatta, så betyder det att du har direkt kontakt till Gud. Yes. Det betyder att du är kallad från mörker till ljus. Det betyder att du är satt att tillbe Gud och att vittna om hans härliga gärningar för andra människor. Det är att vara en präst åt Gud i det nya förbundet. Och det är vi alla troende kallade att vara. Amen. Sen har Gud också insatt vissa ledare som ska hålla, jag tänkte säga ordning på oss, det lät lite fel. För ibland blir det för mycket av ordningen. Men han har insatt vissa ledare som är satt att utrusta oss. Ja. Och skickliggöra oss för det här. Ja. Inte ta över och sätta sig över. Utan egentligen bli som tjänare eller slavar till och med. Som ska tjäna församlingen. Så egentligen är det inget ädelt att vara en ledare i församlingen. Det är snarare att vara kallad till slav. Ja. Och att tjäna de andra. Va? Så vi blir präster. Här talas det också om att vi blir ett Guds eget folk. Och det här är saker som jag tror händer på pingstdagen. När anden kommer över den här församlingen som Jesus har börjat modellera. Och lära hur de ska leva. Och så kommer anden och de förvandlas och utrustar dem för uppdraget. I Apostlagärningarna 1:8 så säger Jesus att lärjungarna har först frågat lite grann om eskatologi, skulle man kunna säga. De har frågat om när är tiden inne när du kommer och ska upprätta riket åt Israel. Och Jesus svar är så där irriterande att det har inte ni med att göra. Utan det är bara fadern som har koll på det. Det är hans business. Eran business, det är när den heliga ande kommer över er ska ni få kraft att vara mina vittnen i Jerusalem, Judeen, Samarien och ut till jordens yttersta gräns. Så vad han säger är,
Ägna inte så mycket tid åt att fundera ut på när jag kommer tillbaka, utan gör vad ni ska till dess. Var tjänare som är upptagna med min faders business, säger jag. Som lever i Guds aktivitet. Så anden utrustar för uppdraget att förkunna Guds rike, att demonstrera Guds rike och att göra lärjungar. Om jag nu tar det igen från det vi pratade om förut. Förkunna Guds rike. Och Guds rike är intimt förknippat med Jesus Kristus själv. Vem han är och vad han gjorde på korset. Och vad som hände i hans uppståndelse. För det är Jesus som, nu kommer jag bara på ett engelskt ord, launchar. Vad säger man på svenska? Han sjösätter Guds rike genom sitt liv, sin död och sin uppståndelse. Och församlingen är satt att förkunna. Så att förkunna Guds rike, det är väldigt intimt förknippat med att förkunna Kristus själv. Ja. Att demonstrera Guds rike genom att på samma sätt som vi sa förut, bota de sjuka, men framförallt bota människors andliga sjuka, ja, såklart. Upprätta relationen med Gud, inkludera de marginaliserade, sprida kärlek, helande, förlåtelse i världen, var ett ljus mitt i mörkret, och att göra lärjungar. Och jag skulle vilja säga att missionen i apostlagärningarna föregick församlingsbyggandet. Alltså, de sätter sig inte ner och tänker så här: hur ska vi bygga församling? Vad ska vi använda för metoder? Ska vi kalla in någon från USA som vet exakt hur man gör? Nej, de gjorde inte det. För Jesus hade aldrig sagt till dem att bygga församlingen. Har ni tänkt på det? Idag så finns det väldigt mycket seminarier om hur man ska bygga församlingar och göra hit och dit. Men det finns aldrig någon uppmaning i Bibeln om att bygga församling. Det som står om att bygga församling, det är att Jesus ska bygga den. Men de gjorde vad Jesus hade sagt till dem att göra, nämligen gå ut och göra lärjungar. Är ni med? Mm. Och när de går ut och gör lärjungar, så bygger Jesus sin församling. Mm. Och jag tror att vi ibland har fått det där åt fel håll. Vi tänker att först måste vi ha en församling och sen ska vi skicka ut och missionera. Men jag tror att det egentligen är tvärtom. När vi börjar med missionen, då kommer församlingen automatiskt. Yes. För när du börjar missionera och evangelisera och människor blir frälsta, då har du helt plötsligt en församling. Amen. Och så ser vi att det gick till i apostlagärningarna också. De Paulus sätter sig inte och börjar tänka, och nu ska vi se här vilka vi ska utse till äldste. Nu ska vi se här hur vi ska strukturera möten och samlingar. Utan han går ut och missionerar. Han går ut och hittar fridens man i de olika städerna och platserna. Och så förkunnar han Guds rike och Jesus Kristus. Och människor tar emot det, andra förkastar honom, men det bryr han sig inte om. Han satsar på de som har tagit emot. Och så blir det en församling där. Oftast i den personens hus som först tog emot det. Så byggs det en församling utifrån den här första omvända. Och Paulus, han var ju så smart också. Det här är inte i Bibeln, men det är vad man har kommit fram, eller tror sig tro om. Man vet ju inte till 100%, men när man har forskat och arkeologi och allt möjligt, frågar man inte om det. Jag har bara tagit deras utsatserna. Så har man kommit fram till att Paulus verkar ha inriktat sig på de här lite rikare, välbärgade typerna först. Så att när han hade vunnit en sån person kunde alltså ha kanske ett hushåll på 30, 40, 50 personer. Det var inte några såna här små kärnfamiljer som jag, eller ja, nu finns det inte ens kärnfamiljer i Sverige längre, men det var inte den här lilla familjen som vi är van, utan där fanns det slavar som hade det kanske bättre än vad vi tror att slavar hade. Det var väldigt många som var slavar på romartiden. Och det var som arbetskraft då, och en stor familj. Så när Paulus riktade in sig, så vinner han en sån här person. Man tror att Filemon var en sån, för han verkar vara välbärad, han hade slavar. Så vinner han en sån.
då har han på något sätt vunnit hela hushållet. För att genom den här personen sen så får Guds rike etablera sig i det hushållet. Och så har det bildats en församling i hans hem. Och det ser vi när vi läser Filemon, en välbärgad man. Och Paulus inleder med att hälsa församlingen som möts i ditt hem. Amen. Så, en sak i det här, det är alltså att missionen föregick. Man missionerade och då byggdes församling. Sen kommer Paulus in senare i apostlagärningarna och i breven. Och börja prata om att okej, nu kanske ni behöver lite struktur också. Och då kan det vara bra att ledarna är människor med karaktär. Han listar inte upp att de ska vara karismatiker eller att de, alltså karismatiska, eller att de ska vara duktiga förkunnare egentligen. De ska kunna undervisa visserligen, men fokuset ligger på att de ska ha karaktär. De ska kunna ta hand om sina barn och sina familjer och de ska inte missbruka vin och så vidare. Så Paulus, kan man säga, det är lite grann som en familj även där. Han tänker att ni behöver ha någon slags pappor här. Föräldrar som kan vara med och hjälpa i tillväxten och ta hand om alla nya barn. Alla nya lärjungar. Va? Så då börjar man insätta, men det var inte det man började med. Där man började med missionen och det här så att säga församlingsbyggandet, om vi nu vill kalla det så, det kom senare. En sak som är väldigt viktig att säga, och som jag tror att ni har förstått redan och som jag tror att ni håller med om också, är att församlingen är ju människorna. Ja. I Nya Testamentet. Mm. För kyrkobyggnader kom inte förrän på 300-talet någon gång. Ja. Och lite innan dess så tror man att man kanske började inreda vissa rum i en del hem lite mer som en synagoga för att ha vissa samlingar och så. Men grundläggande så träffades församlingen i hemmen. Och det som var församlingen, det var ingen som sa att det här är församlingen, utan det var människorna. Ja. I Apostlagärningarna 7, 48-50, bara för att ta ett bibelord på det, så säger Stefanos, den första martyren: den högste bor dock inte i hus som är byggda av människohand. Profeten säger: himlen är min tron och jorden är min fotpall. Vad för ett hus kan ni bygga åt mig, säger Herren, eller vad för en plats där jag kan vila? Har inte min hand gjort allt detta? Yep. Och ett annat bibelord som jag inte läser, men ni kan anteckna om ni vill, Apostlagärningarna 17, 24-25, där säger Paulus ungefär samma sak som Stefanos säger här. Att Gud behöver inte betjänas av oss, han behöver inte oss. Nej. Och han behöver inte bo i ett hus som vi har byggt. Utan Guds längtan, alltså tänk på det så här, Guds passion och hans längtan, det är att få bo i människohjärtan. Ja. När Jesus kommer och dör på korset, då är det för att röja undan det hinder som har gjort att Gud inte har kunnat bo i människors hjärtan. Mm. För skulle Gud flytta in i våra hjärtan utan Jesu blod och utan Jesu rättfärdighet över våra liv, då skulle vi dö på grund av vår synd. Och jag tycker det är en sån bra bild när Jesus dör på korset och förlåten rämna, står det uppifrån och ner. Det är som att tänkte så här, att Gud tar tag i draperiet med varsin hand så här, och så sliter han isär den. Och så säger han: titt ut, tänkte jag så här. Nu är jag här. Nu tänker jag inte sitta fast i den här byggnaden någon längre, utan nu ska jag ut och bo i människor. För nu är hindret undanröjt. Nu är synden sonad. Nu är priset betalt. Så församlingen är människorna. Det är en gemenskap, koinonia. Som på ett sätt också kan uttryckas som en slags arbetsgemenskap. Och då menar jag inte att lägga prestation i det. Men vet, om vi bara pratar om gemenskap, då kan det lätt bli så här att vi vet inte åt vilket håll vi rör oss. Ja. Men när vi börjar förstå att församlingen är en koinonia, en gemenskap med ett enat syfte. Då börjar vi kunna förstå att vi rör oss åt ett håll också. Det finns en målsättning där Gud är med och leder. Va? Det är samma sak som om man ska ro en båt. Eller en sån här ro. Om alla skulle sitta och ro lite hur de ville, då skulle ju båten bara snurra runt. Ja. Och utan att vara allt för elak så tror jag att det är det som händer i många församlingar. Ja, det sitter en massa människor i båten och ror åt olika håll. Och vad händer? Vi snurrar runt.
Istället för att vi får faktiskt ha lite, om jag säger så här, lite sunt biblisk ledarskap. Ja. Som är profetiskt, ja, och apostoliskt. Så att det får vara en riktning på roddandet. Amen. Som är lätt ytterst av Guds ande själv. Det är en gemenskap med en inriktning. Det är en familj. Jag tycker den bästa bilden nästan på församlingen är att vi är en familj. Där Jesus är närvarande. Han säger att om två eller tre samlade i mitt namn, så där är jag mitt ibland er. Och jag brukar tänka så här, att det är egentligen ett recept för vad vi behöver. De minsta möjliga beståndsdelar på vad församlingen är. Det är minst två människor och Jesus. Om vi har det så har vi församling. Allt det andra, det är extra grejer som vi kan lägga på. Och det kan vara mer eller mindre bra. Och i olika tider så behöver vi, kanske så leder Gud oss åt olika håll, va? Men två människor minst och Jesus, då har vi församling. Va? Man skulle kunna säga så här, för att knyta ihop lite grann. Församlingens DNA. Vad menar jag då? Jo, det som är nedlagt i församlingen, det som är nedlagt i oss troende, från den stund egentligen för pingstdagen, från den stund som vi blir födda på nytt och blir en del av den församlingen, så tror jag att det finns någonting som Gud har lagt ner, som är det viktiga, det som det centreras i. Ni vet, DNA i våran kropp, det är det som är ritningen. Utan DNA så skulle inte huvudet veta att det skulle sitta här, och armen att den skulle sitta här, och att levern skulle vara hopkopplad med gallan och allting. Förstår ni? Det skulle bara bli kaos, en enda cellklump, en sörja av det. Jag tänkte säga, det är ju så en del abortförespråkare verkar tro att det är, men så är det inte. Det är väldigt, väldigt tidigt så vet den här cellerna hur de ska börja placeras. Det är ingen som egentligen riktigt vet exakt hur det funkar där. Det går efter en ritning. Och jag hävdar att det finns en ritning för församlingen också. Någonting som är nedlagt av Gud. Och den här ritningen finns i varje enskild cell i kroppen. Alltså varje enskild troende. Så finns den här fullständiga ritningen. Och då är det tre stycken gen. Alltså G. Bokstaven G. Det första är Guds ord. Det andra är gemenskap. Och det tredje är gå och gör lärjungar. Ja. Det hävdar jag är församlingens DNA. Guds ord. Vi ser att de första kristna höll fast vid apostlarnas undervisning. Den bibel de använde var Gamla testamentet. Men väldigt tidigt så började man också anse att de skrifter som var författade av apostlar eller under apostoliskt inflytande, som man sa, de var också en del av skrifterna. Så det som sägs är apostlarnas undervisning, det är egentligen det som senare har blivit Nya testamentet. Guds ord, det är någonting som måste finnas med i kyrkan om det ska kunna vara en kyrka, hävdar jag. Och då är det både skriften, Gamla och Nya testamentet. Men jag skulle också vilja säga att Guds tilltal, så tillvida det är äkta tilltal från honom, är Guds ord i församlingen. Gemenskapen, det är både med Gud och med andra. Man skulle kunna tala om gemenskap i tre riktningar. Det är gemenskap med Gud, som är det grundläggande. Det är gemenskap med varandra. Och det är gemenskap med människor som ännu inte tror. Och i första Johannes kapitel 1 och vers 3 så säger han så här: det vi har sett och hört förkunnar vi för er, så att också ni ska ha gemenskap med oss. Och vår gemenskap, alltså församlingens gemenskap, är en gemenskap med Fadern och hans son Jesus Kristus. Så församlingsgemenskapen är en gemenskap där både människor och Gud är involverade, va? Och det sista, gå och gör lärjungar, det är alltså missionen. Gå och gör lärjungar. Om de här sakerna finns, vad leder det till då? Jo, utifrån Apostlagärningarna 2, de sista verserna där,
så kan vi se att det leder till tillväxt. Det leder till att evangeliet förkunnas. Det leder till att människor döps och får ta emot den heliga ande. Det leder till att till lydnad. Det leder till lärjungar. Det leder till social hjälp för de utsatta. Det leder till en som jag har skrivit, kallat för en helande gemenskap. Alltså en gemenskap människor får komma in i och få möta Gud och bli förvandlade. Det leder till Guds förhärligande. Det leder till under och tecken. Det leder till tillbedjan och gudsmöten. Och det leder till fler församlingar. Nu rabblar jag upp en massa saker. Ni behöver inte kunna det. Det jag vill att ni kommer ihåg, det är Guds ord, gemenskap och gå och gör lärjungar. Och sen kommer det en massa saker ut av det som vi kan läsa om. Vi ser också i Bibeln att den första församlingen så betonades allas delaktighet. I första Korintierbrevet 14 och 26 så säger Paulus, hur ska det då vara bröder? Jo, när ni samlas eller när ni kommer samman, har var och en något att bidra med. Det kan vara en psalm, en undervisning, uppenbarelse, tungotal eller en uttydning. Men allt ska ske till att bygga upp. Alltså när ni kommer samman så har alla någonting att bidra med. Vi har alla en funktion. Som jag sa förut, vi är alla präster åt Gud. Och det är inte tänkt att det ska vara ett aktivt lag och ett passivt lag i församlingen. Utan det är tänkt att vi ska fungera som en kropp. Där alla delar är med. Därför att alla har kontakt med huvudet. Ja. Det är ju så i en kropp också. Det är inte så att huvudet säger så här till nacken. Du, tala om för ryggen. Att säga till armen. Mm. Att tala om för handen. Att säga till pekfingret. Att sträcka sig upp i luften. Det är väl en väldigt långsam process. Utan vad är det som sker i kroppen? Jo, de längsta nerverna som finns, det är de som går direkt. Alltså, i stort sett varenda cell har direkt kontakt med huvudet genom nervsystemet. Och om vi då säger så här att Kristus är huvudet, den heliga ande är nervsystemet och vi är cellerna. Så funkar vi som en kropp, men vi är alla kopplade till huvudet genom den heliga ande. Så att vi kan funka som en enhet tillsammans. Och inte hålla på och slåss och bråka och slita sönder varandra. Utan fungera som en enhet. Det är allas delaktighet. Och nu är ju frågan då. Jag sa Jesus anden de första kristna och du. Och jag ska inte ta så mycket tid på den sista saken. Men jag vill bara säga så här. Frågan är ju om vi lever i det här idag. Eller om det här finns där som något latent bara. Och jag säger latent för jag är övertygad om du är på nytt född. Så finns det i dig. Men frågan är om det får komma ut. Eller om det ligger en massa andra saker i vägen. Det är oftast så att det är inte så mycket saker vi behöver göra och lägga till. När det gäller vårt liv med Gud. Utan det är snarare så att det är saker vi måste skala bort. Amen. Och lägga av. För att vi ska börja funka. Grundregeln är nästan alltid så. Att det inte är något du behöver tillföra. Utan det är något du behöver ta bort. Ja. Det är något som hindrar. För att om Gud bor i dig. Då har du allt du behöver. Utan det är frågan om att kunna lokalisera. Vad är det jag behöver plocka bort? Vad är det jag behöver sluta med? Vad är det som hindrar min relation med Gud? Eller vad är det som hindrar att jag inte har relation med andra människor som inte tror? Vad är det som hindrar att jag kan fungera i det här? Och vara en del i kroppen som faktiskt är aktiv och fungerande. Inte i min egen kraft. Inte i min egen prestation. Utan i hans kraft. Jag har bara sagt det nu på slutet att jag tror att vi behöver lära oss att vara i Guds aktivitet. Mm. Alltså inte hitta på egen aktivitet men inte heller hamna i andra diket så att vi bara sätter oss i soffan och blir passiva. Gud har inte tänkt att vi ska vara passiva. Det är bara att läsa Bibeln. Så. Utan vad handlar det om? Det handlar om att sluta själv. Så att du får komma in i Guds aktivitet. Amen.
Vad är det Gud gör? För det Gud gör, Gud är inte passiv. Gud är i högsta grad en aktiv Gud. Och när du får komma in i hans aktivitet, Jesus säger, jag verkar för att fadern verkar. Mm. Hur kan jag sluta jobba på sabbaten när Gud verkar på sabbaten? Det är Gud som gör det. Var inte han själv. Så är vi det? Eller inte? Det är frågan. Nu ber vi. Herre, jag tackar dig för din nåd. Och jag tackar dig för din omsorg. Och jag tackar dig för din kärlek till var och en av oss. Jag tackar dig för ditt ord som är levande och verksamt och skarpare än ett tvegat svärd. Och jag ber att det här bibelstudiet som vi har haft nu ska få väcka tankar och idéer som leder någonstans i våra liv, Herre. Att det inte bara blir ett fint bibelstudium, utan det blir någonting som får bära frukt i våra liv. För det står att ditt ord, det är som säd, som frön, som får planteras i våra hjärtan. Och jag ber att det ska få bära frukt. Jag ber att tistlar ska få rensas bort och stenar fraktas bort och vägkanterna plöjas upp så att ditt ord kan få tränga in i våra liv och bära frukt här. Och jag ber också att ingen på något sätt ska känna, det här kan jag inte. Nej, det är bra, men Gud kan. Det handlar inte om din förmåga, utan det handlar om Guds förmåga. Och det handlar inte om att du måste göra som alla andra gör. Utan låt det utgå från din relation med Jesus. Ja. Om du känner att du är trött och kroppen hänger inte med. Ja, men då får du vila i det. Låt det börja med din relation med Jesus och se vad han gör utifrån det. Se vad han gör utifrån det. Och att du ska se att även om din kropp inte fungerar riktigt så kan du få vara till välsignelse för andra människor. Så Herre, vi tackar dig för det. Och jag bara ber att du ska fylla oss med din ande till överflöden. Var och en av oss som sitter här, fyll oss så att det flödar över med din ande. Gör så att det här DNA:t får rinna över. Och börja reproducera sig. Och sprida sig i fler lärjungar. Vi tackar dig för det. I Jesu namn. Amen.